Det är en stor ära att för mig här, för er idag, få presentera ingen mindre än storfredsfurstinnan Ingegerd! Kvinnor har på grund av, tack vare brist på bildning, muskelmassa, tävlingsinstinkt och beslutsamhet genom historien undvikit att delta i det politiska spelet. Utan istället, tack vare den naturliga kvinnliga omsorgen, tagit hand om hem och familj. Men det är inte sant! Hildegard av Bingen kommer till klostret i Disibodenberg som 8-åring. Där omhändertas hon av Jutta von Sponheim, en 6 år äldre flicka. Tillsammans lever de åtskilda från munkarna i klostret och ägnar sig åt andliga övningar och studier. Va? Ja, men det är inte sant! Jo, jag helgonförklarades ändå direkt efter min död. Grattis! Ja! Tack! Va? Vad är det som händer? Va? Ingegerd! Vad är det? Bebis! För att visa att vi finns, har funnits. Tror du de har fattat det nu? Ja, jag tror faktiskt det. Men det vore skönt att inte vara ensam om att bära allt det här. Att inte längre vara ensam. I wish I knew how it would feel to be free. I wish I could break all the chains holding me. I wish I could say